Här har vi den nya värvningen till Blåvitt, Freja Mattsson. Hon har blivit en fotbollsspelare nu. Hopp. Ska vi se här. Vi ser, vilken talang. Hon kommer att gå långt inom IFK Blåvitt. Herregud, vilken lust det är. Ja, ni ser ju själva vilken talang det är. Hon är snabb i benen. Teknisk. Pintar. Skakar bollen. Shaking Stevens. Loss Freja. Det är målvakten som ska ha bollen nu. Hon är ju för härlig. Ni ser ju här vad hon håller på. Loss. Målvaktens boll. Jag tänkte att jag skulle trötta ut henne ordentligt. Nu när vi är ute så hon är trött. Hon kommer hem och får sova ordentligt. Ja, då lossar vi. Japp! Vilken part hon har. Hon är ju för härlig alltså. Åh, det är väl. Sliter hon sönder det där vita som är på bollen där. Ja. Det ser ju nästan bortskavt alltihopa. Ja, ta bollen. Skynda dig, ta bollen. Döda den. Ja, döda den. Loss. Här är det inga ledsamheter här. Inte bland Blåvitt. Vilken stjärna. Hon kommer att bli värvad utomlands. Milan eller någonting. Men den, hon bit ju sönder bollen, men det ingår ju i kontraktet. Nej! Det ingår i kontraktet. Jajamän. Bita sönder bollen för motståndarlaget. Det är riktigt, Freja. Det är riktigt skalaren. Japp! Det blir ju så här skalbolag. Jävlar vad hon springer. Ja, skaka den. Skaka den, Freja. Hopp. Oj, nu missar jag. Loss. Hon sladdade. Sladdade. Loss nu då. Ja, ni ser ju, det är en terränglöpare också till IFK-spelare. Hon är terränglöpare, fotbollsspelare. Tacklar, byter. Kliter. Ta bollen då. Ja. Åh, ja. Duktig Freja. Kom nu så går vi. Ta bollen. Ta den. Kom. Kom med bollen, Freja. Kom. Ja, kom med bollen så farfar sparkar. Hämta den. Kom. Loss. Hopp. Oj. Jävlar vad. Sprang. Kanon, Freja. Kanon, loss. Det är kanonmålvakt du har där. Hon är ju för skön den här hunden. Alltså. Gode värld säger jag. Jag älskar den här hunden. Loss. Freja. Hon blir aldrig trött eller verkar det så. Hon verkar vara outtröttlig. Ja, ni ser det nya förvärvet i Blåvitt. Hon är brunvit, men det är inga brunsmet om ni trodde det. Ja, så skoj har vi på våra promenader. Ha det gott allihopa. En sista kick här. Loss Freja. Ni ser vilken fart det är på henne. Vilken talang. Hon kommer att gå långt innan Blåvitt. Blåvitt, Blåvitt, Blåvitt. Då sjunger fåglarna här på våren. Okej, okay. Tjingeling allihopa.